Hej allihop, kul att få vara här igen. Det känns ju nästan som jag precis skrev av scen för ett år sedan eftersom jag avslutade det här. Jag heter Micke Kasanovic och jag ska kort presentera mig själv. Jag brukar sällan prata om mig själv i ålder. Och det har jag kommit fram till har att göra med att jag gillar inte synen på livet som en resa från A till B där A är födsel, B är död. Därför att det innebär också att man köper ett gäng givna sanningar och skaffar sig ursäkter som jag är för gammal för det här. Jag är för gammal för det här är ungefär samma sak som att säga jag har inte tid. Man externaliserar och lägger ansvaret för vad det nu är man inte prioriterar eller inte förstår eller inte vill göra med att det är ens kropp som är för gammal eller att man av olika omständigheter inte har tid. Jag brukar prata om att jag lever min sjätte era istället och sen så får vi veta inte hur många jag kommer ha totalt, men jag vet att jag har ännu inte tänkt att jag är för gammal för någonting faktiskt, och sen så kanske det är hybris. Jag har arbetat med internet sen ungefär 1995 när jag kom i kontakt med det på gymnasiet faktiskt. Jag hade tur att jag gick på ett gymnasium som hade en dator som var uppkopplad till internet, vilket gjorde att jag snudd på och hoppade av gymnasiet och faktiskt började jobba som internetguide på Sveriges första internetcafé. Jag gillar inte förändring och jag brukar alltid ställa den här frågan när jag föreläser, och de flesta brukar ha upp med handen och säga ja, vi älskar förändring, och jag brukar säga att wait, förändring, det finns ingenting som säger att man måste älska förändring. Man måste hantera förändring, men att automatiskt säga att man gillar förändring är också att censurera eventuella negativa känslor man har inför förändring. Och i den förändring som vi står för, när det är förändring som inte vi har valt, så är det inte alltid så att vi gillar den. Om man blir av med jobbet för att de skär ner, så tycker man inte om den förändringen, men alltså man själv säger upp sig, så är det en förändring som man gillar. Så att jag brukar säga att jag gillar inte förändring, men däremot så har jag lärt mig sätt att hantera den, och mitt sätt att lära mig att hantera den är att göra någonting varje år som skrämmer skiten ur mig, för att då vet jag att klarar jag det här, då kommer jag fortfarande förmodligen klara det mesta andra. Så bilden här uppe visar när jag hoppade 2009, så gjorde jag en av de läskigare sakerna, och det var att jag hoppade bungee jump, och då jag hoppade två gånger, så andra gången valde jag att hoppa naken för att testa om det kunde bli ännu läskigare. Jag kan säga att nakenheten tänker man inte ens på när i alla fall inte om man är höjdrädd som jag. Jag gillar teknik. Det här är en bild från ett drygt år sedan när jag och ett gäng andra fick ett chip inopererat i handen. Jag vet att det finns flera här inne också sedan dess som är chippade och har ett RFID-chip i handen. Jag gillar inte teknik för teknikens skull. Teknik för teknikens skull är vedervärdigt. Det tar fram riktigt dåliga lösningar. Däremot så gillar jag teknik när det på riktigt fungerar. För när teknik på riktigt fungerar så blir det, precis som Arthur C. Clarke sa, magi. Det blir sömlöst, osynligt. Och vi är framme i ett läge idag när teknik börjar bli snudd på magi för alla. De senaste 10 åren så har jag jobbat bland annat på IBM. Jag har jobbat på Hyper Island som ansvarig sociala medier på Björn Borg. Jag har jobbat som innehållsstrateg på Magplus. Digital strateg på Twintip Insights, och nu har jag hamnat som innovationschef på Pronto, en kommunikationsbyrå. Det är i den rollen som jag ska prata idag. Förra gången när jag pratade här så började jag ställa frågan, hur många av er tror att människan kommer att finnas om 1000 år? Men jag ställer samma fråga till er. Hur många tror att människan kommer att finnas om 1000 år som vi känner henne idag? Vad bra, för då kan jag säga även till er att nej, ni har fel. Människan kommer inte att finnas om 1000 år. Oavsett vad som händer så kommer inte människan som vi känner till henne att existera. Vill ni veta varför, så kolla tillbaka på talet från förra året. Idag så skulle jag vilja prata om hur det digitala jaget räddar den fysiska kroppen. Jag skulle vilja börja prata om den här herren. Hur många här vet vem den här är? Eller kan gissa? Ja? Vem vet du om det är? Så det är nästan. Det är inte Sokrates, men det är en av hans kollegor, kan vi säga. Hippokrates är det. Han brukar kallas för den västerländska medicinens fader. Och han levde för, drygt 2300 år sedan. Någonting sånt. 2400 år sedan. Och det roliga är att vi har gjort massa framsteg i medicinen sedan dess, såklart. Vi har lärt oss otroligt mycket sedan hans fyra idéer om de fyra the four humors, som man kallar det på engelska. Men vi har fortfarande inte kommit ett enda steg närmare att besvara frågan, vad är en frisk människa?
Jag tror att det är för att det är problematiskt. Så att istället så har vi alltid valt att börja definiera människor utifrån sjukdomar. Och sen så, men vi har, det finns ännu idag ingen bra egentlig definition på vad är egentligen en frisk människa. Och där tror jag att läkarvetenskapen har lite grann att lära sig från psykiatrin. För i psykiatrin så pratar man på svenska inte om friska människor utan om normalstörda. Alla är störda till en viss grad. Det är bara frågan om att de flesta befinner sig inom normalspannet. Och det är egentligen kanske intressant att prata om. Så vi vet inte vad som egentligen är en frisk människa. Vi vet att det finns ett gäng, om man bortser från kvällstidningsrubriker om vad som ger dig cancer och så vidare, så vet vi att det finns egentligen ett par faktorer som du kan göra för att påverka din hälsa i väldigt, väldigt stor utsträckning. Nummer ett, se till att äta mycket frukt och grönt. Den är viktig, och framförallt med fokus på grönt. Mindre kött, mer grönsaker. Nummer två, se till att sova. Och sova ordentligt. Och det här är någonting som är vanskligt. För att när vi sover så sover vi. Vi vet egentligen inte förrän vi vaknar hur vi har sovit. Har jag sovit bra eller har jag sovit dåligt? Och hur vet jag egentligen när jag sover bra? För det kan inte, jag kan ju bara jämföra med mig själv. Jag kan ju aldrig jämföra sömn med någon annan. För det finns, hur mycket man försöker beskriva så här känns det när jag vaknar upp, så kommer det aldrig kunna gå att jämföra på samma sätt. Nummer tre är den viktigaste, om att ha familj och vänner. Ensamhet är en mördare, och det i faktiskt bokstavlig bemärkelse. Man har gjort studier på människor som visar att ensamhet, att inte ha nära vänner, stänger av vissa gener som har med immunförsvaret att göra. Och därmed, om man redan är sjuk, så riskerar man att dö av den sjukdomen. Och ytterligare en faktor, balans, eller rättare sagt att inte ha för mycket okontrollerbar, ohanterbar stress. Och sista är att röra på sig, att få fysisk aktivitet. De här sakerna är egentligen ganska enkla, och att om man lyckas få en bra balans i alla de här, så kommer man förmodligen med stor sannolikhet att kunna vara en frisk människa. Och då har jag en fråga till er. Hur många vet hur många minuter ni var aktiva igår, eller hur många steg ni gick igår, eller någonting åt det hållet? Det är ett ganska stort gäng, för att numera så har det blivit lite mer mainstream just med de här olika typerna av aktivitetsmätare. De kom för sig sådär 5 år sedan och har utvecklats sedan dess. Man skulle kunna säga att framförallt Fitbit har blivit en mainstream-produkt idag. Och för dem, även om man inte har en sån, så har man kanske en modern telefon. Och har man en modern telefon, då kommer den att kunna hjälpa dig att hålla koll på hur aktiv du är. De här verktygen är fortfarande väldigt mycket barndomen av den här datainsamlingen som vi så småningom kommer göra sömlöst. De letar fortfarande efter en anledning att finnas, eller egentligen vilket problem de ska lösa på längre sikt. Men om jag istället frågar, hur många av er vet hur ni sov i natt? Hur lång tid ni spenderade i djupsömn? Hur lång tid ni spenderade i lätt sömn och så vidare? Och i drömsömn? Vi har några stycken som har det, och då har ni förmodligen gjort det. Om vi då kliver bort från det här, eller kliver ut i nästa steg, från de här första aktivitetsmätarna och kliver in i nästa värld, ja, men då kan man börja kolla på det här. Då kan du börja mäta din sömn med en Beddit som du installerar i din säng. Eller varför inte börja mäta luftkvaliteten hemma hos dig med NetAtmos, så att du vet hur den påverkar din sömn och så vidare. Eller varför inte göra både och på en och samma gång. HelloSense gör just det, mäter både luftkvalitet och din sömn. Eller om du är intresserad av det, så kan du börja mäta hur stressad det är, eller hur avslappnad det är, eller hur fokuserar du med en Spire. Eller det kanske är hållningen som du vill hålla koll på. Ja, men då har du Lumolift som är en liten brås som håller koll på det och påminner dig. Blodtrycket, det kan du kolla hemma nu. Och är du mer avancerad och en early adopter, så har du en Scanner Do Scout som dessutom inte bara mäter blodtryck och temperatur, utan också syresättning i blodet. Du kan mäta vakenhet, och om inte alltihopa det där räcker, så kan du köpa en Parrot, och då kan du också hålla koll på hur dina blommor mår utan att egentligen behöva göra någonting. Så att vi har det finns idag en massa teknik och teknologi som gör att vi kan mäta i
princip det mesta hemma som rör hälsa. Och när jag pratar, ofta när jag pratar med journalister om de här frågorna, så säger de, kan inte du ta med dig alla de här grejerna du har på dig? För de förväntar sig ungefär att det ska se ut så här när jag går runt på dagarna. Och jag förstår den känslan, för att när man rabblar upp alla de där grejerna som jag faktiskt har, så låter det som om, men gud, det enda du går runt och mäter, blir du inte stressad och gör av alltihopa det här? Och det är väl lite där som den här schismen mellan de här två sakerna kommer. Vi ska återkomma till det här. För det är inte bara hårdvara som idag kan hjälpa oss med den här kvantifieringen, utan vi har också massa tjänster. Vi har 23andMe som innebär att du kan kvantifiera dina gener och börja titta på hur dina gener är uppbyggda. Och till exempel kolla, vad löper du större risk för än andra? Eller hur reagerar du på vissa mediciner? Jag vet till exempel att jag metaboliserar magsårsmedicin snabbare än genomsnittet på grund av mina gener. Så jag vet att jag behöver förmodligen högre doser ifall jag nu skulle behöva magsårsmedicin. Vi har Wear Labs i Sverige som tillåter dig att istället för att du ska behöva gå till doktorn och ta prover när du blir sjuk, så kan du ta prover när du är frisk och få en baseline på dina blodvärden och på din egen baseline och inte någon annans. Och vi har microbiome som faktiskt hjälper till att kvantifiera biomet, som är nästa stora gräns att passera. Nu när vi har kartlagt det mänskliga genomet så inser vi att vi vet knappt någonting alls, därför att vi har fler celler från bakterieceller i oss än vad vi har våra egna celler. Så vi har mer DNA från andra varelser än från oss själva i oss. Och vi vet att det finns ett samspel mellan dem. Det finns ett samspel mellan vår bakteriekultur i magen och hur vi mår. Det finns till exempel en parasit, toxoplasma, som sätter sig på magen hos råttor och som förändrar hela deras beteende. Det påverkas av deras hjärna, så att de dras till kattkiss och blir inte rädda och får långsamma reflexer, så att en katt kan äta upp dem, för att toxoplasma vill in i tarmarna på katten igen. Så det finns ett samspel. Vi misstänker att det finns ett liknande samspel mellan våra bakterier och vår hjärna, men vi vet ännu inte. Och vi vet ännu framförallt inte varför vissa människor kan ha ett mikrobiom som, om man transplanterade till en annan, så skulle det döda dem. Varför kan vissa människor klara av ett mikrobiom och inte andra? Det vet vi inte. Så om nu vi lägger ihop alltihop det här, så är det här, tror jag, känslan man får. Vad? Jag orkar inte. Vad ska jag göra med alltihop det här? Och det är väl någonstans här då som vi kommer tillbaka till Hippokrates. Och till den nästa Hippokrates, som jag inte tror kommer att vara en människa, utan det kommer förmodligen att vara en antingen en blandning eller kanske till och med en algoritm som kommer att bli nästa Hippokrates, eller en algoritm i samspel med en människa. Jag tror också att vi kommer att lära oss en väldigt viktig sak, och det är att det finns inte en frisk människa. Det finns en massa friska människor. Vad som är frisk för dig är inte samma sak som vad som är frisk för någon annan. Idag så finns det en snudd på ett religionsutövande när det gäller dieten. Vi har blivit ett väldigt sekulärt land, men samtidigt så har vi ersatt religionen med andra saker. Nåde den som vågar hoppa på någon som säger att min diet är vägen till ett lyckligt liv. Och vad den dieten sen är. Om det handlar om paleo, eller om det handlar om 5-2 eller vad det kan handla. Men det finns väldigt mycket idéer kring att just det här är den enda sanna rätta vägen. Och jag tror att där så ska man alltid komma ihåg, det finns massa olika vägar. Och att en väg funkar för en person betyder inte att det funkar för någon annan. Så att när vi sen funderar på det här så ska man tänka på att idag när vi mäter, idag när man gör alla de här gadgetsna, så skaffar man oftast dem av en specifik
anledning. Man skaffar dem till exempel för att man ska springa ett maraton eller för att man vill bli bättre på att springa. Då använder man dem och kan använda dem faktiskt ganska framgångsrikt. För att för sådana superenkla saker så kan de hjälpa oss med det vi behöver. Och det vi behöver, det är att sätta datan i ett sammanhang, att applicera kunskap och att ta det till insikter och sen till göra om det till ett agerande. Om jag bara tar ett exempel, om jag bara säger personen gick 15 steg, det säger er ingenting. Vissa kanske tänker, men gud, 15 steg, det är ingenting. Nej, 15 steg är ingenting för en vuxen, frisk människa. Men om den här personen är en person som har suttit i rullstol i 20 år, då är 15 steg helt plötsligt ganska mycket. Så att allting handlar, data i sig, ganska värdelöst om man inte har ett kontext och ett sammanhang. Och att göra det för en enskild sak, för löpning till exempel, det är idag hyfsat enkelt. Det som blir komplext, det är när ju för varje sak vi lägger på, för varje datapunkt vi lägger på. Så att om vi ska titta bara på hur jag sover, ja, men det är en sak. Men sen så börjar vi väga in luftkvaliteten i huset. Vi börjar väga in ljud, hur mycket ljud det är i min byggnad. Vi börjar väga in hur mycket kaffe jag dricker om dagarna och hur mycket jag rör på mig. Helt plötsligt så börjar det bli så superkomplext att då är det otroligt svårt att sätta det i någon kontext och i ett sammanhang. Och vi är på väg nu in i en era när den mesta mätningen kommer att ske av samma anledning som vi läser tidningen. Man vill veta att ingenting har hänt. Så att man struntar helt enkelt i mätningen ända tills det är dags, tills någonting har hänt. Och när någonting har hänt, det är då vi kommer behöva assistenter som är hyfsat smarta och som hjälper oss att agera på det här datat. Och det är den här eran som jag pratar om. Den här eran som vi börjar in. När vi helt plötsligt börjar ha en massa sensorer hemma som mäter åt oss. Och där mätningarna bara, där vi inte behöver kolla på dem dagligen. För att så fort då någonting avviker, då kommer de säga åt oss att hörru, nu behöver du kolla på det här. För nu är det någonting som inte stämmer. Vi börjar röra på oss ditåt. Vi har Apple Health som har blivit en punkt för att samla in och samla ihop att data i alla fall på ett och samma ställe. Även om man inte kan ta in all data så kan de idag som har iPhones ta in både blodtryck och man kan ta in kost, man kan ta in data kring menstruationscykeln för kvinnor till exempel. Och aktivitetsdata, andning, hjärtfrekvens och så vidare. Så att man har det samlat på ett och samma ställe. Vi har saker som AddUp som är en app och TickTrack som är en webbtjänst som tar in datapunkter och hjälper oss att försöka hitta korrelation mellan vissa datapunkter i alla fall. Vi är fortfarande i lindan av det här och om man tittar på AddUp så kommer det med ganska stora självklarheter som det här att det finns ett samband mellan hur många trappor det går i och din vikt. Och man säger, ja, nej, ja, vad intressant. Så att det är fortfarande i Linda, men när vi står här om 5 år så kommer det att ha hänt fruktansvärt mycket och då kommer det vara väldigt vanligt att ha sensorer hemma som mäter bara för att och där man inte ens frågar varför gör du det, därför att vi vet att vi gör det för att vi behöver det bara de gångerna som du går åt skogen. För det är då som vi har en baseline. Vi vet hur mycket vi normalt sover när vi helt plötsligt får en period när vi sover dåligt. Vi vet vad våra blodvärden normalt brukar ligga på när någon kommer och säger ja, men du ligger på gränsen, men det är helt normalt. Ja, nej, det är det inte, för jag brukar normalt ligga på andra sidan gränsen. Och då är det helt plötsligt inte normalt att ligga på den nedre sidan av gränsen för mig. Och vi kommer att gå in i en era när framför allt den medicinska data som finns om oss eller om våra kroppar. Om vi går tillbaka bara 10 år så var 99 eller 100% av den data som genereras om våra kroppar, den genereras av staten eller av kommunen eller av landstinget. Idag och om ett par år så kommer 99% eller ännu mer 99,9 vara producerad av oss själva. Och det kommer bli en väldigt spännande tid, ska jag säga. Tack så mycket. Tack så mycket, Micke.